God morgon och varmt välkomna till Mitt kök. Den här veckan så kommer Sverigeresan Mitt kök åka till västkusten och Göteborg. Och är det någonting som jag älskar med den här regionen så är det en riktigt god och krämig västkustsallad. Till den så ska vi såklart ha kokt korv. Och nu ska jag visa precis hur man gör världens bästa kokta korv. Jag ska börja med koklagen. När man kokar korv ska man ju såklart ha i lite lök i vattnet. Man ska ha i lagerblad, peppar. Men sen brukar jag också ha i lite stjälkselleri. För det ger en härlig kropp och lite god sälta till vattnet. Nu på sommaren är ju stjälkselleri som allra bäst. Så passa på att använda den nu ordentligt mycket. Nu ska de här grejerna som åkt ner i kokvattnet. Stjälkselleri, gul lök, lagerblad och peppar få koka ihop. Gärna ett bra tag. Alltså, den kan få stå där och puttra i 15 minuter, 20 minuter till och med för att få ut de här goda smakerna. Sen ska jag koka korven och jag har valt en vinerkorv, en klassisk svensk bra vinerkorv med mycket kötthalt. Och den ska få koka bara någon minut tills den blir uppvärmd och härlig. Om man tänker på Göteborg så tänker man ju såklart på massa härliga fiskar och skaldjur. Och jag har bott många år i Göteborg och det ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Men då måste jag berätta att någonting som jag tänker på när det gäller den här härliga västkustan så är det faktiskt att de har grymma gatukök. Speciellt vassa på det här med korv. Nu tar vi och kokar sparrisen i ordentligt med saltat vatten tills den blir mjuk men fortfarande lite spänst kvar. Och nu ska jag börja med de andra grejerna till västkustsalladen. Vi ska ha champinjoner, vi ska ha gröna ärtor, räkor såklart och lite andra smått och gott. Och jag börjar med att skiva upp champinjonerna. Nu har jag hackat champinjoner, vi har hackat dill, gröna ärtor, sparrisen står och kokar, räkorna ska gå i nu och sen så ska vi också ha lite krämighet såklart för det är ju en krämig västkustsallad man har på korv. Jag kommer i gräddfil, lite majonnäs men också lite worcestershire så att ge det lite extra sting, det tycker jag är gott. Det här är ju en krämig sallad men bara för det behöver man ju inte ha hur mycket gottigt som helst. Utan jag tycker det är trevligt när man bara tillräckligt med majonnäs och gräddfil för att det ska bara dressa alla olika ingredienser. Sparrisen är kokt och avkyld och ska nu få gå ner i västkustsalladen. Och sen är det dags att koka korv. Det här, det är riktig sommarlunch för mig. Fina grejer. Korven klar. Ska vi bara ta och lägga ihop det här? Köp gärna lite större korvbröd så man får rum med lite mer västkustsallad på korven. I med en korv, en klick sallad och gärna lite rostad lök på toppen för lite crunch och god smak. Det här är min personliga tolkning av Göteborg. Missa oss inte imorgon. Adios!